God morgon på er och välkommen till dagens vlogg. Jag vaknade alldeles nyss, alltså bara för inte ens en minut sedan. Klockan är 7:30. Klockan 9 så ska vi mamma vara färdig och klar att åka till Brighton. Så vi tänkte att 7:30 kan vi gå upp. Ni bara gillar gul mat eller? Ägg, grapefruit, apelsin, juice och vatten. Och det är henne och Julius. Klockan är 1:09 och klockan 9 ska man passa loppet. Jag är helt stressad men jag är i alla fall färdig. Här har vi min sminkning, min look. Trän är från en Abors kollektion. Bulletten är från en KD, eller jag vet inte. Och byxorna är från Zara. Och skorna är från H&M. Då ska vi ha ordfötterna. Nu kör vi! The train going to London. Although we're a bit pissed off since we not get time to buy a watermelon, I was just gonna buy it and then they said, come on, we're gonna enter the train. Dude, my hair looks so nasty with my curls, my lug. The train goes in 10 minutes. Yeah. So we could have had time. So we're a bit pissed off. Tågbiljetterna för 150 kronor styck. Så det räcker en dag. Ja men du har åkt en station och har tappat bort det. Ja men det är inte så. Jag är lite besviken faktiskt. Men här har vi honom. Ben Mitkus. Nu ska man två tjejer berätta om den här bron. Shoot girls. Okej, so this bridge is called Westminster Bridge. Hello, I'm tourist in the UK. Från demonstranter för Brexit. De här vill att de inte ska, de vill att man ska. Va? Oh, här är så här för och mot. Va? Gud vad sjukt. We vote leave. Men gud. Här är ännu fler. Ja, jag är inte för att lämna som ni kanske förstår. Go EU. Sen kan man göra förändringar i EU men jag inte lämna det för er. Nej. Ja men vem filmar du till? Släkten. Istället för mig. Jo, där flyger. Jag har skit åt min fot. Och det är liksom kvart över två. Jag får inte vara fritid. Nu ska vi gå på museum som ingen vill gå på. Som ligger så här. En bit bort. Sen ska vi tillbaka hit till Oxford. Nej. Julia har alltså korsbandet borta. Spricka i foten. Hjärntumör. Och ont i hjärtat. Hjärtinfarkt. Hjärtinfarkt också. Jag vet inte om man kan ha det. Det är ja, alltså hjärtfakt är det som är seriöst, men jag får skit ont min fot. Alltså jag vill en blåsa under i typ helt svullet på utsidan. Ja, men jag haltar liksom. Jag haltar inombords. Ja, jag vet. Jag måste sitta, jag måste vara på handikappsplatsen. Jag vet ju det att man inte tar hissen när det är en liksom emergency. Här är det lite tvärtom. Här får man inte ta trappen när det är emergency för den trappen är för lång. För alla står runt på hissen. De hänvisar till hissarna istället. Det är helt sjukt.
Så alla får man åka hiss istället. Nu ska vi in här på The British Museum. Vi är lite deppiga, men det är vi är alltså 12 grupp i vår grupp. Vi var 3 här. Nej, vadå? Det är lite kallt, jag haltar fram. Here's my teacher. Maria! Kom med tullen. Nu, men jag tror att skriet kommer hit i april. Alltså gud vad sjukt. Vi har träffat men jag tror att det står där på museet. Här går vi helt naturligt på ett museum. Vi har inte möjlighet att träna här, men alltså, så mycket som igår och axelpasset som jag körde med den här rullstolen tar fan det. Alltså jag är lite mer varm och jag känner att jag kommer att ha träsvärta imorgon. Så jag har en helt ny muskel, en helt ny del av axeln också, så det var ju väldigt bra. I alla fall så har jag med sig åkt runt här och kollat, lagt upp min vlogg. Så precis kommer den upp snart, det är fan bra wifi här. Nu så, alltså Hanna puttar ju runt Julia, men jag är tvungen att köra själv. Så jag har åka runt och kolla på hela museet liksom. Det är inte tanken heller, utan man ska bara ta en bild. Och sen får man gå av. De ska ta en bild. Och sen ska vi åka och hoppa. Så nu väntar jag bara här. Jag ska kolla, det är ändå väldigt fint. God, it's you like Michelle Ruska. Are you the it's famous? You. Det var ingen mening. Oh my god, you're like the famous vlogger. You're Michelle Ruska. I can't believe I'm meeting you. Can I have a photo with you? What? This is amazing. I can't believe it's happening. You should all watch my TikToks. I will link them down below. Här kommer de. Okay, they come here. I'm a slave but nothing above ya. Above ya. Love me, love me. Say that you love me. Fool me, fool me. Klockan är, jag vet inte vad den är, 18-19 kanske. Har inte du bytt korsband eller vad man säger? Här är sportswear, 30%. Vi är på 21 och vi mår ganska dåligt. Alltså, Primark i 2 timmar sög all livsglädje ur oss. Säg igen. Nej, vad fan? Vi vet redan fulla fast på trötthet liksom. Läraren han får bäst att inte handla för mycket för att det är så dåligt för pengar liksom. Då ser vi att hon har handlat mer än vad vi har. Och då kommenterar Julia det. Och vad svarar hon? I have more money than you. Gårdagens vlogg, men ungefär såna här skor hade jag ju på mig då. Och jag tänker lite att man ska köpa nya fast i en annan färg. De här, yes. Oh my god, are you Michelle Ruska? Yeah. Can I please take a picture? Oh. I love you. Oh, sorry, I'm just gonna end it. Vi gick in en till runda på Primark. Vi blev bra väskan, sen vi inte gjort mer shopping. Jag gick på butiken, vi inte köpt mer. Och nu ska vi ta tunnelbanan till Victoria, där vi började. Vi tänker vara där om en halv timme. Vi ska äta där innan. Hur är status på allas mående? Jag har inte fötterna, men det är okej. Okay. Vi klarar oss. Jag vill ha mål fin. Nu så har vi beställt mat på KFC. Det ser så gott ut. Oj, vilken blick! Vi är på Tomtibag hem och vi har lite varandra i vår shopping idag. Oj, fierce! Slay! Vi har sprungit ner till Julia och Hannas rum. Och massa elever tog där ute. Alltså det är skit. Alltså, vi var då på väg från Michelles rum för vi har förfestat och sminkat oss och grejer. Och så skulle vi gå ner till vårt rum för att lämna lite grejer. Och så hör vi några viskar längst upp i trappan för det är 4 våningar. Och de bara shh. Så alla ska ut från typ alltså hela klassen och naturer och allting. Och sen när du skulle komma till oss. Alltså det skulle vara lugna så att skulle vi gå ut sen. Vad sa du? Vi skulle bara lämna saker. Ja precis. Ja, precis. Och sen så vi gick till vårt rum igen. Och sen så skulle Michelle komma ner hit och istället. Men då står typ så här 30 elever där. Utanför mitt rum. Alltså från våran skola. Panikslagna och bara hjälp lärarna letar efter oss. Och nu skriver vi från en i våran klass. Om ifall man kan gå ut. Och de, eller hon sa att hon var på sitt rum och att hon i receptionen
inte släpper ut oss också. Så att lärarna har koll på oss. Alla lär är vakna. Och letar efter oss. Eller receptionen kommer inte släppa ut oss. Uh-huh. Curfew är till 00. Så de ska ju sova nu. Och nu är alla vakna. Och jag byter om till pyjamas ifall att lärarna kommer att komma. Så jag pyjamas. Så, hej, ja, vi ska precis gå ner. Du är skad, på här två går vi. Kom på att jag tight på dig under. Gå ner, alibi, utklädda till pyjamas. Och snart går vi till baren för att fråga om det finns is till Julias fot. But it's just fake. Vadå, receptionisten är på lärarnas sida. Lycka till hörni. Just om det här är vakter. Vaktarrummet.